Det som har tagit tid i det här fallet är att göra hela operationen på ett säkert sätt. Vi som grottdykare ska alltid ha dubbelt så mycket gas till exempel som vi behöver. Och det är för att ha en reserv. En bil har en liten procentuell del av tanken som kallas för reservtank. Vi måste ha precis dubbelt så mycket hela tiden i reserv. Och det gör att det här supportteamet behöver mycket tid på sig för att placera ut de här flaskorna som behövs i reserv. För de själva behöver också en massa reserv, så att det är extrema mängder dykflaskor och gas som måste placeras ut för att kunna genomföra det här. Hur tycker du att de har skött sig? Jag tycker att de har skött sig exemplariskt, och det är beundransvärt vad de har gjort nere. Trots det så har ju en av deras Navy SEAL-dykare gått åt. Vad tror du kan ha gått fel? Ja, fokus här har ju varit på att få ut de här unga killarna och deras tränare. Och olyckor kan hända. Det är så, bara för att vi är räddningsdykare så är vi inte immuna mot att råka ut för olyckor. Så att, det är ett olycksfall i arbetet, och det kan vara medicinska saker. Det kan vara i princip vad som helst. Vi är ju inte immuna mot att få en hjärtinfarkt till exempel, bara för att vi befinner oss under vattenytan, långt in i ett grottsystem. Så att, vi vet inte vad som har hänt den här dykaren. Så att vi ska nog akta oss för att spekulera för mycket.